Då så, säger vi välkommen till en av Sveriges mest erfarna journalister, Janne Josefsson. Hej. Du vill höja ett varnande finger för minglandet. Varför då? Jag är ingen rabiat motståndare. Jag tycker det är jättegott med snittar och inte rosévin i det inte. Och personliga möten, det är ju kul va? Men det finns risker med det. Jag tror att det är en glidande skala liksom, där man inte riktigt själv kanske upptäcker när liksom ett personligt trevligt möte övergår till kotteris och sen övergår till någon slags nästan symbios och sen är det ett journalistiskt svek. Man upptäcker inte det själv, det är det som är grejen. Va? Och vad är risken med det då? Jo, men det är klart att det är... Alltså, jag kan säga på Uppdrag granskning att det finns olika förhållningssätt här. Vi hade en diskussion om det. Och då har vi en person som säger med, till exempel Almedalen. Man ska inte vara där, man ska inte frottera sig med politiker från riksdag och regering. Och just det här, rycka alkohol ihop och sånt där är ju kanske betänkligt. Eller det är betänkligt. Det är ju det som är själva meningen också, att man ska förbrödras och sådär. Men då är det en annan som säger, men det är där jag får viktig information eftersom det ofta så möter det inte dem. Ja, exakt. Det är ju den linjen vi hör här i inslaget som Åsa Bäckman förfäktar. Hon säger att hon åker hem från bokmässan fylld av energi, vill säga emot, har hittat nya uppslag, nya vinklar och sådär. Kan inte det, är inte det bra också? Hon säger det. Jag vet inte om det är sant. Det är möjligt att det är sant. Och vissa är väl riktigt stålhårda. Kan ju vara kameleonter så att säga. De kan spela och sånt där. Och sen gör de sitt jobb. Jag tror att de flesta kan göra det. Jag tror nästan att ett värre problem är väl kotteriet bland de kulturjournalister som är här. Alltså att man klär sig likadant, man pratar likadant, man får samma värderingar. Ni är ju man och kvinna, men du vet det där att man tycker likadant. Och det är för mig en ännu större fara inom journalistiken att det är så oerhört likriktade. Så att vi åker hit för att dricka bubbelvin tillsammans med varandra, det är egentligen värre än att vi gör det med kanske en eller annan minister. Ja, men det måste ju finnas konkurrens bland journalister så att alla kulturjournalister inte tycker och tänker likadant. Det gör de naturligtvis inte, men det finns en väldigt, väldigt, väldigt homogenitet bland journalistkåren i väldigt avgörande frågor. Och det tror jag är... Jag tror att man hade... Det hade varit bättre att åka ner till Ullared och gå dit och handla dit och träffa människor som man... Det finns ju, precis som det finns bland en del folk, ett förakt mot kulturjournalistik och kultur. Så finns det också bland kulturjournalister ett folkförakt. Man tycker man ser ner på människor som kanske inte läser mer än Clas Ohlsons... Är det så? Absolut, jag har mött det själv. Jag säger inte att du har det. Men du förstår, alltså det är nyttigt att försätta sig i situationer där man bara inte har det jävligt gott och trevligt ihop med andra. Utan, och det blir en konsensus. Men tanken, jag menar, det här är ju satt i system, inte minst i USA med det här med minglet. Och det är jävligt trevligt. Men där tror jag man är mera på sin vakt mot det. Men du hade själv minglat. Du sa ju tidigare idag, att du, eller tidigare under samtalet, att du tycker om snittar också. Absolut, jag gillar att mingla. Och hur har det påverkat din journalistik då? Ja, alltså det är så, jag gör det allt för sällan, så jag tror inte det är någon risk med det. Allt alltså, för sällan? Jag vill ju mingla lite oftare. Jag vill göra det oftare, för jag tycker det är så jävla kul. Och jag påverkas precis som alla andra. Om jag säger så här, nej men jag är i princip fast, jag skulle aldrig påverkas, då är jag riktigt illa ute. Men kan du ge något exempel på där du känner att du har varit illa ute? Ja, det är väl där i Almedalen med lite rosévin och sånt där. Men jag skulle aldrig tänka mig att gå på det som kallas för, jag tror det heter Battle DJ eller något sånt där, när regering och journalister. Det. Gunilla Härligt. Just att det här att man dricker ihop liksom och bara skrålar och sånt där, det känner jag vämjelse inför när jag ser det, verkligen. Men jag tror att man ska vara klar över det, att vi är inte mer människor, men vi är heller inte liksom robotar, alltså man är människor vad man än jobbar med. Det innebär att det finns både risker, men det här rabiata, när jag ska verkligen stå utanför här biblioteksmässan och inte vara här, för då kommer jag inte vara en bra journalist. Det är ju lika idiotiskt. Det är för rabiat. Tack så mycket, Janne Josefsson. Vi fick med oss lite tips där också. 1500 journalister det här. Ni som tittar, åk till Ullared, handla lite, prata lite med folk där.